Tjena, Niklas Lås här från Front Indians. Vill berätta för er vilken typ av tape vi använder oss av. Vi använder oss av Mohawk. Väldigt bra, det är ett bra klister. Den är lätt att ta av och ta på. Det absolut bästa av allt är att den inte drar till så mycket vatten. Som gör att klubban då kan kännas ganska tung. En väldigt bra tejp som jag använder dagligen.